Häromdagen fick Ann-Louise Danielsson på Skogslyckans kursgård besked om att hon inte får kalla sitt hembakade kaffebröd för hembakat. Det är miljökontoret i Orsa som vill förekomma förvirringen som kan uppstå när folk tror att de bor i köket eller går hem för att baka. Fördelen att kunna annonsera att man har hembakat kaffebröd väger alltså lättare än miljökontorets vilja att skydda svenska folket från förvirringen inför ett svårt ord. Och apropå att skydda folket, i dagens Närkes Allehanda så skriver ett par att de har varit på en pub i Kumla och sett lättklädda damer i utmanande positioner på bildskärmar. Från pubbens håll misstänker man att MTV kan ha varit påslaget en stund, vilket skulle förklara parets skräckupplevelse. Hade jag läst den här insändaren för 20 år sedan skulle jag tro att skribenterna var 75 år gamla. Men eftersom jag läser den idag så tror jag snart att vi har att göra med snöflingor från 80- eller kanske 90-talet, yrvakna inför en värld där mångfald råder. En värld där nymoralismen till deras förskräckelse inte har fått grepp om den äldre generation som levt genom friare och mer frigjorda tider. Den som vet att folk i det offentliga rummet klär sig olika, agerar olika och har olika värderingar behöver inte förvandlas till ett offer vid åsynen av lite naken hud.